like a small boat on the ocean, sending big waves into motion, like how a single word can make a heart open. I might only have one match, but I can make an explosion. And all those things I didn't say were wrecking balls inside my brain. I will scream loud tonight. Can you hear my voice this time? This is my fight song. Take back my life. Vad tycker ni om att spela badminton? Jag är inte kvalificerad för det. Man får ju träna på något annat ibland, och här har man koordination, koncentration, man måste ha snabbhet. Man får ju testa på lite nya grejer ibland, eller? Ska vi göra om det någon gång? Alltså det är kul, vi kör ju vanligtvis lekar, så vi testar fotboll ibland. Ja, vi kan köra det här och så måste vi. Oh.